Björkling, tack för att ni kom hit och lyssnade på oss. Och du måste ha lämnat lågshatten som räddat mitt liv. Stort tack Louise för att du kom till oss idag. Här kommer Karin Sandberg, kultur- och fritidschef, med en liten blomma som tack från Linköpings kommun. Åh, tack så hemskt mycket! Tack så mycket. Fick jag också. Tack så mycket.